lite kul att se hur det ser ut i en gammal Ford. 57a. Lådkapp. När det regnar. Jag har bakgumtorkare. Men ingen behållare. Vilket innebär att man lär ju faktiskt ha lite koll på när man kan gasa eller släppa. För att få lite schysst vindruta efter hur mycket det regnar. Det regnar det faktiskt rätt bra. Drägligt. Vi är här på ikväll. Och all alone in the fucking car. Det gör ju ingenting när man träffar alla polare där uppe. Alla vi som åker jänkare tycker ändå att det är lite mysigt med lite regn. In the car. Lite vackert är det också. Så fucking oansvarig jag är. Som leker med telefonen när jag kör bil. Och i regnet. Jajamän. Jag är väl inte känd för att jag är direkt sådär